Som sagt var, Thomas Jansson heter jag och jag är finansdirektör på Fagerhults Belysning utanför Habo där vi har vår verksamhet. Och jag kommer prata om Fagerhultskoncernen och för att ni ska få lite begrepp om hur stor del av koncernens verksamhet som är ute i Habo så är det ungefär en tredjedel av det som produceras i koncernen som vi producerar ute i Habo. Inledningsvis så vill jag bara informera om att min presentation innehåller en del bedömningar och framtidsutsikter både kring vår egen verksamhet och konjunkturen och självklart så är det lite risker med sådana bedömningar och en del osäkerheter. För er som vill fördjupa er mer om Fagerhultskoncernen så finns mer detaljerad information i årsredovisningar och andra finansiella rapporter givetvis. Jag tänkte berätta en del bakgrundsinformation om företaget, lite grann om vår strategi och hur vi ser hur vi ska kunna utveckla vår verksamhet framöver och också en genomgång över det senaste kvartalet. Bokslutskommuniken lämnade vi här för några veckor sedan. Om vi börjar då med företaget så är vi en av Europas ledande aktörer inom belysningsbranschen. Vi är nummer tre i Europa och bolaget grundades för lite drygt 70 år sedan i Fagerhult utanför Habo av en herre som hette Bertil Svensson. Och ända sedan starten så har man jobbat med belysningslösningar och det handlar ju om belysningar för professionella miljöer i första hand. Vi har produktion i Europa, i Asien, Sydafrika och även i Australien. Våra största och viktigaste marknader, de finns i Norden, i Storbritannien, Tyskland, men även i Australien där vi har en stark marknadsposition. Bolaget omsatte drygt 5 miljarder 2017 och det är drygt 3 000 anställda i koncernen. Ute i Habo där så är vi någonstans 600-650 anställda totalt sett inklusive vårt säljbolag. Bolaget är noterat på den mellanstora listan på Stockholmsbörsen. Och om vi tittar lite grann på företagets historia så grundades det som sagt var 1945. Noterades för första gången på mitten på 70-talet. Och avnoterades sedan under en period och noterades på nytt i slutet av 90-talet. Man kan säga att fram till 2005 så var företagets tillväxt i stort sett organisk. Men 2005 så förvärvades två relativt stora verksamheter. En svensk verksamhet som då hette Lamp Gustav, som numera heter Fagerhult Retail. Och en stor verksamhet i Storbritannien som heter Whitecroft. Och i och med de förvärven så påbörjades en resa där det har varit en hel del förvärv. Ni ser här att det är ungefär ett tiotal förvärv som har genomförts under den senaste tioårsperioden. Vilket givetvis har bidragit till koncernens fina tillväxt men också till den förbättrade lönsamheten. Det finns tre stycken produktområden i koncernen. Den största delen är indoor, alltså professionella inomhusmiljöer. Det handlar om armaturer som passar i kontor, skolor, health and care-sektorn. Och det är den absolut största delen. Som ni ser här så är det nästan 60% av koncernens verksamhet. Retail är den näst största delen som är lite drygt 20%. Och det handlar om armaturer för modeindustrin, klädbutiker, sportaffärer. Vi har viktiga kunder som H&M, Inditex till exempel. Det tredje benet är outdoor, det vill säga exteriöra belysningslösningar. Och för koncernen så handlar det framförallt om belysning för cykelvägar, parker, vägar. Och den typen av nära huset belysning.
Och det är koncernens minsta del men också den snabbast växande grenen i koncernen. Om man tittar på var vi finns runt om i världen så ser ni här var vi har produktionsenheter. I Europa så har vi produktion i Finland. I Sverige har vi två produktionsenheter. I Storbritannien finns det två produktionsenheter. Vi har också produktionsanläggningar i Frankrike och Tyskland. Utanför Europa så har vi produktion i Sydafrika, Australien, Kina och även i Thailand. Så vi har produktion på många olika ställen runt om i världen. Och det finns 11 stycken starka lokala varumärken i koncernen. Även om Fagerhult är huvudvarumärket så behåller vi de starka lokala varumärken som vi förvärvar på de olika marknaderna. Och det kan man säga är lite grann av koncernens strategi att det är viktigt med den lokala förankringen, den lokala marknadskännedomen. Och därför tycker vi också det är viktigt att behålla entreprenörskap som finns i de bolag som vi förvärvar. Så vi försöker kombinera det lokala entreprenörskapet med att utnyttja koncernens synergimöjligheter vad gäller inköp, produktion och så vidare. Innovation är givetvis otroligt viktigt i vår bransch. Att utveckla produkter som tekniskt sett är framkant i branschen. Och förvärv är också en viktig del av koncernens strategi. Om vi tittar lite grann på koncernens utveckling de sista 10 åren så ser ni att tillväxten har ökat ganska markant från strax under 3 miljarder till drygt 5 miljarder här 2017. Och lönsamhetsutvecklingen har gått från lite under 300 miljoner till 670-680 miljoner det senaste året. Så att vi har haft en bra utveckling på lönsamheten. Ni ser också på de här kurvorna efter 2008 att det var lite dippar 2009 och 2010. Och som ni kanske vet så var det en finansiell kris som kanske var pikade runt 2008. Och vi drabbades något senare och vi brukar säga att vi är lite senkonjunkturella. Så blir det nedgångar så drabbas vi något år senare. Samma gäller givetvis vid uppgångar att det kan dröja något innan vi påverkas. Och vi är givetvis väldigt beroende av till exempel byggkonjunkturen. Om man tittar lite grann på hur ägarskapet ser ut i koncernen så är Latour absolut den största ägaren. Som ni ser här så äger man strax under 50%. Latour har ju varit ägare i koncernen i väldigt många år och har skapat en stabilitet för verksamheten. Ni ser också här att utvecklingen på aktien har varit väldigt bra. Ni ser några staplar här som visar utvecklingen de sista 3 åren och det har varit en bra resa för de som har varit aktieägare de sista 3 åren. Ni ser också att det framförallt är svenskt ägande. Ungefär 85% av aktieägarna är från Sverige. Om vi då tittar lite grann på strategin och vägen framåt. Hur ska vi fortsätta och utveckla vår verksamhet? Om vi börjar lite grann med vilka trender, globala trender och omvärldstrender som påverkar vår verksamhet så brukar vi säga att det här med demografi är någonting som påverkar vår verksamhet. Att folk blir äldre, vilket ökar kraven på belysning och vi har en vårdsektor som växer kraftigt i många delar av västvärlden, inte minst. Och för vår del så skapar det ju stora affärsmöjligheter. Urbaniseringen är också någonting som påverkar vår verksamhet. Allt fler människor flyttar in till storstäder, vilket ställer krav på att infrastruktur och därtill belysningslösningar måste utvecklas. Det är framförallt viktigt för vår outdoorverksamhet. Energieffektivitet och hållbarhet blir allt viktigare i affärer. Att man kan prestera miljömässiga, hållbara lösningar. Och vi satsar väldigt mycket på det. Och inom vår bransch har det här med LED-tekniken varit ett sätt
att skapa energieffektiva, hållbara lösningar och som också har varit en viktig drivkraft för att utveckla vår verksamhet. Vi påverkas av politiska och ekonomiska osäkerheter i vår omvärld. I vår koncern så på senare år så är det framförallt Ryssland, Turkiet som har varit lite problematiska marknader där det har varit svårt att exportera till de här marknaderna vilket har påverkat vår försäljning något. Vi har en rätt stor verksamhet i Storbritannien och vi som många andra funderar lite grann på hur kommer Brexit att påverka oss och vår verksamhet framöver. Än så länge har vi inte sett några större effekter men vi får se vad som händer framöver. Om man tittar lite på branschspecifika drivkrafter så har det varit en kraftig LED-utveckling och på de sista 5 åren så har vi vår LED-försäljning gått från ungefär 30% till drygt 90%, så det har varit en kraftig utveckling. Och någon kanske då undrar om utvecklingen har varit så bra hittills då kanske det inte finns så stor potential att öka LED-andelen framöver. Samtidigt ska man då komma ihåg att det kanske är 10-12% av all belysning i västvärlden som är LEDifierad, så det finns stor potential kvar. Något som framförallt utvecklas mycket framöver är det här med uppkopplade produkter och möjlighet att styra din belysning efter dina behov vid olika tidpunkter på dagen och så vidare. Och det är någonting som vi nu lägger mycket utvecklingsresurser på. Att utveckla armaturer som har väldigt bra möjligheter att styra för den kund som så önskar. Om man tittar på företagets vision så är det att bli en ledande global leverantör av belysningslösningar. Vi har rätt stora och starka marknadspositioner, framförallt i Europa och Australien. Men till exempel Nordamerika har vi ännu så länge väldigt begränsad försäljning till. Och vi vill uppnå detta genom att kombinera lokalt entreprenörskap med stordriftsfördelar och effektivisera inköp, produktion, utveckling i koncernen. Om man tittar på den strategi som koncernen har haft under de senaste 10 åren så har vi haft en väldigt stark utveckling. Vi har tagit marknadsandelar på flera av de viktigaste marknaderna. Det står här att LED-andelen är uppe över 93%. Och som jag nämnde tidigare så vad gäller våra egna utvecklingsresurser så lägger vi mycket nu på styrning. Så att det är lite grann ett skifte från att lägga resurser på att LEDifiera produkter till att de ska bli styrningsbara och möjliga att koppla upp. Hur ska vi då nå våra strategiska mål? Ja, givetvis är det alltid viktigt att vi har rätt kompetens, personal med rätt kompetens. Vi försöker utveckla vår personal. Dels i form av ledarskap men också tekniska utbildningar. Utveckla dem internt på företaget. Det är en liten kamp om att få kompetent personal idag. Det finns många i vår region här som behöver teknisk kompetens och vi slåss med till exempel Husqvarna, Flexwoods, ITAB och andra större företag med samma, som behöver ungefär samma typ av kompetens som vi behöver. Det är också givetvis viktigt att vi har både kundanpassade produkter och en bred kundportfölj, en bred produktportfölj så att vi kan erbjuda lösningar till alla typer av behov. Och också att vi har en väldigt stark belysningskompetens, vilket vi har både ute i Habo hos oss och i flera av de andra verksamheterna i koncernen som utvecklar produkter. Om man tittar på de strategiska prioriteringarna så är vi en marknadsledande aktör på många viktiga marknader inom indoor-segmentet och där vill vi fortsätta behålla vår starka position. Inom outdoor så har vi stora tillväxtmöjligheter medan om man tar retail-segmentet
Där är det framförallt fokus på att förbättra vår lönsamhet. Vi har haft en bra tillväxt, men lönsamheten har inte riktigt följt med de sista åren. Sen handlar det givetvis om att ständigt förbättra sig. Ständigt effektivisera våra processer, både i våra produktionsenheter men också övriga supportfunktioner som finns i verksamheterna. Jag tycker att koncernen har gjort många framgångsrika förvärv på senare tid. Och ambitionen är givetvis att fortsätta den förvärvsresan framöver. Generellt sett kan vi säga att vi inte är så intresserade av turnaround case, utan vi betalar hellre bra för bra verksamheter som vi kan fortsätta utveckla ännu mer i vår koncern. Om man tittar lite grann på hur ser våra produkter och installationer ut, så har jag något exempel på respektive produktområde. Här har vi en indoormiljö, ett universitet i Holland, dit vi har levererat. Så här kan det se ut i en butik i Mall of Scandinavia i detta fallet. Här handlar det framförallt om att spotlights som sätter produkterna i fokus för kunden. Och så här kan det se ut i en utomhusmiljö. I det här fallet så är det armaturer som både belyser gatan men också gångvägen. Vid andra sidan, ni kanske ser det på bilden, att det finns armaturer på båda sidor om stolpen. Om vi då tittar lite grann på hur koncernen presterade under det fjärde kvartalet, så uppgick såväl orderingång som nettoomsättning till ungefär 1,3 miljarder. Och vi hade en relativt bra tillväxt under kvartalet. Och koncernen nådde ett rörelseresultat på lite drygt 170 miljoner. Så att det var en förbättring med ungefär 50 miljoner mot motsvarande kvartal föregående år. Och därmed så var rörelsemarginalen strax över 13%. Så att det var ett väldigt starkt kvartal. Tittar man sen på helåret 2017 jämfört med året dessförinnan, så ser ni att såväl orderingång som nettoomsättning ökade ganska markant. 13,6% respektive ungefär 15%. En stor del av tillväxten var förvärvsrelaterad, men vi hade ändå viss organisk tillväxt. Och ni ser att rörelseresultatet gick från drygt 520 miljoner till nästan 680 miljoner i vinst. Och en bra utveckling både omsättningsmässigt och resultatmässigt under föregående år. Om vi tittar lite grann på de olika segmenten som vi redovisar, så ser ni här att Nordeuropa är det största geografiska området för koncernen. Ni ser också, om ni tittar på kolumnerna till höger, på rörelsemarginalen på respektive verksamhet, att vi hade den starkaste lönsamhetsförbättringen inom det nordeuropeiska området. Och den starkaste lönsamheten i koncernen finns i Storbritannien och Irland. Där koncernen har väldigt bra marknadsandelar och väldigt fina verksamheter. Så totalt sett en lönsamhetsförbättring över hela linjen. Om man då tittar lite grann på vilka marknader är det då som vi har störst försäljning till, så ser ni här att Storbritannien är den största marknaden, följt av Sverige och därefter Tyskland och Australien som är våra fyra viktigaste marknader. Om vi då tittar lite grann framåt för 2018, hur tror vi då att vår försäljning och vår verksamhet ska utvecklas? Ja, vi tror att våra investeringar i produktutveckling kommer fortsätta generera möjligheter till tillväxt. Vi kommer fortsätta etablera oss i en del av de större städerna i Europa. Under föregående år så etablerade vi oss i Paris och vi håller precis på att etablera oss i Barcelona. Och vi tror att dedikerade satsningar på vissa storstäder i Europa kan generera bra tillväxt. Så det kommer vi fortsätta satsa på. Vi ser också möjligheter inom alla våra tre produktområden att växa. Både inom indoor, outdoor och vår retailverksamhet. Lite sammanfattningsvis så har vi som strategi att växa med lönsamhet.
LED-skiftet har vi i stort sett genomfört internt inom företaget, att vi har LED-ifierat de produkter som vi behöver. Men fokus nu är mer på styrning och uppkopplade produkter. Vi har starka kassaflöden som gör att vi kan självfinansiera mycket av de satsningar som vi vill göra. Både i våra produktionsanläggningar och i olika utvecklingsprojekt. Företaget har en stabil lönsamhet och vi ser med tillförsikt an nästkommande år. Yes, det var sista bilden. Ja. Det är en ganska enastående utveckling ni har haft ett antal år, framförallt de senaste åren. Vad är huvudorsaken till att det gått så fantastiskt bra de senaste åren? Jag tror framförallt att vi har valt att satsa väldigt mycket på att utveckla nya produkter. Det har varit ett stort teknikskifte som jag nämnde. Och det har också skapat möjligheter att utveckla produkter som tillfredsställer kundernas behov. Och där tror jag vi var riktigt duktiga. Så egentligen är det teknikskiftet som har inneburit stora möjligheter för att de gamla glödlamporna, man har en glaskupa och så har man en tråd som man kör igenom elektricitet och så glöder den där tråden så ger det ljus. De är helt, i stort sett helt borta nu. De är i stort sett helt borta. Samtidigt kan man säga att det är givetvis viktigt att tillvarata den belysningsexpertis som vi har i många av våra medarbetare. Även om tekniken är ny så är det mycket kompetens som de har med sig sedan många år tillbaka som vi nyttjar även idag. Men du, är det just det teknikskiftet att man mer eller mindre blir tvingad i företagen att byta lampor? Är det det som har skapat den här stora försäljningsökningen och stora vinstökningen? Det var nästan, vi är skyldiga att göra det. Alla talar om att ni måste göra det och det känner ni ofantligt på. Man kan väl inte säga att man är skyldig att göra det, men det är ekonomiskt och energieffektivt att göra det. Så att det är relativt lönsamt för nästan alla att byta gammal teknik om man har det. Men då, om det bytet nu avklarat och har givit stora vinster för er, hur ser utvecklingen då ut framåt? Blir det en dämpning nu? För nu är försäljningen så att säga tagen. Nu blir det inte så mycket som tidigare. Det var det jag försökte förklara lite grann tidigare, att även om vår andel LED har ökat väldigt mycket och inte kan öka mycket mer, så ute i samhället så finns det fortfarande nästan 90% av alla armaturer som inte är LED-ifierade. Sen är det givetvis viktigt för oss att fylla våra produkter med ännu mer värde. Möjlighet till styrning och uppkopplade produkter är ju ett exempel på det. Vad menar du med styrning av armaturer? Att efter dina egna behov kan du till exempel med din telefon eller med någon annan dator styra om du vill att det ska vara väldigt ljust eller om det ska vara lite varmare ljus, om det ska vara olika ljus olika tidpunkter på dygnet och den typen av lösningar. Man kan ju till och med ha en egen personlig profil så att armaturen känner av när du kommer in i rummet att ja, men du vill ha den här typen av belysning, någon annan kanske vill ha någon annan typ av varmare eller kallare ljus. Så även värmen eller kylan i ljuset kommer att kunna ändras framgent? Ja, absolut. Låter tekniskt mycket intressant. Ja. Du berättar ingenting om armatur för hushåll? Nej, och det beror på att vi fokuserar till 100% på professionella miljöer. Vi har något varumärke i koncernen som säljer lite till hemmiljöer, men det är ytterst marginellt. Varför har ni valt den strategin? Man kan säga att den har nog vuxit fram under de senaste 10 åren, att man har renodlat produkter och lösningar som passar den typen av kundgrupper som vi bearbetar. Historiskt sett så tillverkas en del armaturer även för hemmiljöer i Fagerhult. En del kanske känner igen en lampa som heter Fabian, en plastlampa som många hade i sina hem ett antal år tillbaka. Men nu och framåt så är det 100% fokus på professionella miljöer. Ni är majoritetsägda, inte majoritet men 48% ägda, och det börsnoterade bolaget Latour där Gustav Douglas
och hans familj är storägare och han har regerat det ordentligt i många, många år. Hur pass, eller hur styr Latour er? Givetvis så har de representanter i styrelsen. Mm. Och samtidigt så tror jag nog att många medarbetare kan betona att så länge som Latour har varit en stor ägare i Fagerhult så har man ändå haft, även om man är börsnoterad och det finns alltid krav på att man ska prestera bra resultat varje kvartal, så finns det en långsiktighet i deras ägande som jag tror har varit koncernen till gagn. För Gustav Douglas är ju en ganska krävande person, minst sagt krävande person. Är det en av hemligheterna bakom de stora framgångarna i Fagerhult? Han har ställt krav på krav på krav och ni måste leva upp till dem. Det är möjligt, men svårt för mig att svara på. Ska vi se om det finns några publikfrågor? Absolut, det finns en stark konkurrens. Ska vi göra så att vi upprepar frågan så att alla som sitter hemma och tittar på sina datorer kan hänga med också. Ni är väldigt lönsamma, då måste ni också ha många konkurrenter. Och där svarar du. Ja. Och dels finns det ju globala konkurrenter, men dessutom också lokala konkurrenter på nästan varje enskild marknad. Om man tar det på den nordiska marknaden så har vi en norsk konkurrent som vi möter i många olika sammanhang, men också flera av de större europeiska konkurrenterna. Sen har vi väl kanske lyckats vara lite effektivare och vi har kunnat ta marknadsandelar på senare år och också förbättrat vår lönsamhet lite mer än vad våra konkurrenter har lyckats med. Ni är inte så stora i ett stort antal länderna i Europa. Ni har satsat på Storbritannien väldigt stora. Tyskland var också ganska stor, naturligtvis Sverige också. Bygger ni ut ett kontor i Paris, Barcelona? Mm. Är det här en medveten satsen nu att nu ska ni in i Frankrike och ni ska gå upp på 20% av fransk, den försäljning av armatur i Frankrike, det ska vara Fagerhults? Både Frankrike och Spanien kan man säga att där har koncernen funnits i relativt många år. Mm. Men framförallt haft retailförsäljning. Vår starkaste ben då som är indoorförsäljning totalt sett, där har vi haft relativt liten försäljning i Frankrike och Spanien. Så nu ser vi med de här satsningarna på de storstäderna att vi ska kunna växa rätt rejält också inom indoorverksamheten. Är lampor eller armaturer också föremål för konstnärliga funderingar så att man byter lite då och då för att det här är inte modernt av just den här formen. Vi ska ha en annan form nu som är anpassad till våra nya gardiner eller nya möbler eller vad det kan vara för någonting. I vissa miljöer så är ju designelementet väldigt viktigt. Mm. Ofta är det ju till exempel i reception, i entréer till hotell och liknande. Där kan det vara att man byter armaturer av designskäl, att man vill fräscha upp sig, men i mångt och mycket så är det ju en funktion också som man säljer, liksom att det ska vara bra belysning. Slits armaturen någonting så att de tekniskt sett så småningom efter 20 år inte fungerar, måste bytas, eller är det en slags evighetsprodukt? Det är ingen evighetsprodukt, men de har väldigt lång livslängd. Normal användning så kan de ha minst 20-25 års livslängd. Utan någon publikfråga? Varsågod. Hur stor är utdelningen? Den föreslagna utdelningen är 2 kronor per aktie. Och vi har inte sagt vad ligger kursen i just nu ungefär? När jag tittade tidigare idag så låg den på 103 kronor ungefär. Hopp. Därmed hörni får vi tacka. Ja, den får gå snabbt i så fall. Var är du? Ja, varsågod då. Du nämnde konkurrent men nämnde inte ett visst speciellt företag. Nej, det är riktigt. Det är en konkurrent till oss, framförallt vad gäller vår retailverksamhet. Då lämnar vi dem. Ja. Thomas Jansson, du är finansdirektör och varmt tack för att du ville komma hit och ge oss den här informationen om ett fantastiskt fint företag. Tack så mycket. Tack så mycket.